Vilka snygga, så nästan ut som på brandstation. Hur man nu kan tycka att en kran är snygg, men ja. Båda fakta sig! Det är en galning som har haft det här, eller någonting. Det är bergkristall. Jag vill inte röra det där. Nej, jag vill förstå. Tänk på den där muskliga kroppen du kommer ha i sommar. Jag älskar den! Gör det? Banani! Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Det finns ett före och ett efter Arne. Efter Arne innebär att vi handlar lite andra saker än vad vi hade räknat med. Så nu är jag på byggvaruhuset igen och köper det som är rätt grejer. Inte det som internetet sa var rätt. Här har vi nu det vi behöver för att strukturera upp igen. De här blocken ska vi använda för att gjuta en pelare. Vi gjuter med, nu blandade vi färdig betong eftersom det är lättast att få med sig alltihopa på en gång. Vi har också köpt cement som ska blandas i putsen som vi jobbar med. Betongblocken som vi ska gjuta pelarna i finns i 2 olika dimensioner. Den grova går ner i källaren, den smala kommer vi använda uppe vid hålet i väggen. Vi köper också färdig armering. Jag ska se om jag hittar det här i den grova modellen som vi kan stoppa ner i pelarna när vi gjuter dem. Och på så vis kommer vi snabbt kunna stadga upp väggen. Frankrike är ju verkligen stenarnas land, så i Sverige hittar vi trä överallt. Det är det vi har i våra byggvaruhus och här har vi sten. Till exempel olika typer av betong, olika typer av stenmaterial ska se ut som sandsten och kalksten och allt möjligt olika. Sådana här snygga platta saker, murblock liksom. Den här typen av murblock som man kan göra stolpar av. Och det här verkar vara pelarfötter om man vill göra pelare. Så då skulle man kunna göra det. Det finns som sagt hur mycket coolt som helst. Det här ser ut som typ blomkrukor. Jag antar att det här kanske faktiskt finns i Sverige också, vad vet jag. Men stenutbudet här är enormt stort. Det var någon som frågade en kommentar. Hur kan ni allting? Men vi kan ju inte allting. Vi tar ju reda på allting längs med vägen. Vi har inte så mycket att välja på. Det är väl bara att tuta och köra och se vad är det värsta som kan hända. Det är att man får göra om någonting i värsta fall. Eller att man får leva med att det kanske inte blev 100%. Men det mesta går i väldigt rätt riktning. Det där ser väl ut som överlasten då, va? Ser lite lågt ut. Ja. Går det så går det. Det är ju givetvis en sak till vi måste fixa. Och det är ju så här att vi har ju fortfarande inget vatten i huset. Och det är ju inte för att vi inte har kontaktat vattenbolaget. Det är för att vi inte har tagit tag i sig till att de kopplar på vattnet. Så nu hämtar vi liksom vatten ute i bäcken utanför oss när vi ska gjuta saker. Och det är väl inte helt optimalt. Så jag behöver köpa en kran. Så jag kan se till att när man väl kopplar på vattnet så är det liksom inte fullt sprut i hela huset. Utan att det faktiskt liksom stannar kvar i röret. Så det är vad jag är på jakt efter nu. Nu tror jag att vi är på rätt väg och här har vi massa kopplingar. Bra! Det verkar inte som att klämringskopplingar är en grej här. Det finns ju väldigt mycket kopplingar. Jag vill ju bara kunna stänga av mitt vatten liksom. Det är det som är planen. Här har vi lite kranar. Kolla, vilka snygga. Så nästan ut som på brandstationen. Jag är ju van vid en grej. Jag är van att åka och köpa klämringskoppling 15 mm och så använda det. Men det finns inte här så då får man ju lära sig någonting nytt. Även om den där är snyggare, vilket absolut inte spelar någon som helst roll, så kommer jag ta den här stora för den är lättare att hantera när man handskar på sig. Det här handlar ju först och främst om att vi ska ha så att vi kan liksom ta vatten när vi ska gjuta och sånt där. Så det är en praktisk fråga, ingenting annat. Hur man nu kan tycka att en kran är snygg, men så är det. Den blir det. Ja, vad hände? Jag vet inte vad som hände, det var ju blå himmel och... Ja, okej. Ja, vi springer. Vi lastar in på baksidan då. Kom älskling, håll mig i handen. Vi får hoppa över vatten. Så ja. Okej, nu lär vi snabba oss på det för det är bara betong och grejer här nu i. Så att det inte blir för... Ja, men sätt fart då.
För den här ställer sig rakt upp. Vill du att jag ska bära eller? Nej, men bara så att du vet att jag kommer börja bära på en gång. Ska jag hålla i den där eller? Nej men det där går inte Daniel, jag håller i den. Ja men de är plastade på insidan så om vi bara snabbare oss på så blir det bra. Hopp, nu får du bara... Lola får akta sig. Jag såg ju det här vattnet. Ja men kolla, det går ju faktiskt att köra nästan hela vägen upp här. Sådär, det är ganska bra. Ja, det ska lite längre in. Ja men du kan ju ta bilden. Kan du bara, får du in om jag håller i här, kan du skjuta in den 10 cm dit? Åt vilket håll? Ditåt. Mot där. Inåt så. Vi kan prova. Snyggt. Nej, mer än så går det inte. Så. Ja, nu skulle jag in till 5 cm till, men nu har vi i alla fall en bild av det. Ska vi se. Här ska väggen gå. Ja. Rakt ner och följa den så. här. Så I princip den här pelaren här. ja. Där ska det vara en vägg och Så det är det här inte. har det varit vägg. Här, hela här. Precis. Men det har liksom rasat in med åren. Och så om man tittar här så har de ju liksom lagat lite grann med olika kletgrejer. Ja. Ja, så här har det ju suttit, här ser man ju till och med att en sten har suttit och sizen på den. Ja. Så det är helt vansinnigt att de inte har lagat det här. Ja. Utan bara, nej men det här är ju bara grunden på huset som bär Du vet vad det är? ganska många ton uppåt. Vet du vad det är? Bara 3 våningar. Vet du vad det är? Stockholmare. De bara, catching, en extra kvadratmeter, 80 000, tack. Eller hur? Här. Nej men alltså det här är ju helt, jag tycker det här är en galning som har haft det här, eller någonting. Ja, eller så har man bara skitit i det och bara städat bort det för att det sett skräpigt ut. Men det måste ju vara någon som inte fattar riskerna. Ja, säkert. Titta här. Det är bergkristall. Alltså som växer, eller inte växer. Men någon har satt in en sån sten. Det är ju ett vanligt mineral som finns här. Men det där är ju ett ganska fint exemplar. det är ett jättefint kluster. Det här vill man ju inte ha i väggen. Eller så vill man det. Nej, den där hackar vi loss. Ja, det gör vi såklart. Absolut. Det där är ju jätteroligt att den sitter där. Vilken kall hand. Stoppa in den här. Vad gosigt. Mamma ska läsa på skylten där. Varning någonting står det. Se upp för bin. Jaha. Är det bikupor där inne då? Ja, antagligen. Vad mysigt. Det är jättemysigt klippt in där. Var ska vi gå in där? Men är inte det här någons tomt liksom? Tänk om vi möter en galen gubbe där inne. Här i Frankrike finns det ju ingenting som heter allemansrätt. Utan det gäller att veta var man får gå och inte. Alltså, I det här fallet så sitter en skylt uppe där det står varning för bin. Och det tolkar ju vi såklart som att det är fritt fram att gå in men man ska akta sig för bina. Men man måste ju också tänka på att när man är på någon annans mark så måste man vara respektfull och försiktig. Och trots det så kan man ändå bli utskälld och utjagad därifrån om man inte passar sig. Jag tycker vi går tillbaka hörni. Så stör vi inte någons mark här. God morgon! Idag är dagen då vi ska gjuta stolpen i köket. Så jag är på väg ner för att möta Magnus som ska hjälpa mig idag. Han har lite grejer som vi saknar här. Så ja, det är en underbar dag idag för att det är blå himmel. Superhärligt väder. Typ 4 grader varmt kanske, någonting sånt där. Och det här blir nog en bra dag. Planen. De ska radas upp där, så vi får en stolpe. Sen ska vi ha en balk där. Och då har vi liksom bärigheten i resten av väggen. Då kan vi fylla igen det här hålet med ny sten. Och vi får också kvar det här hålet så vi kan göra det till skafferi. Sen kan vi fortsätta uppåt. Putsa om det här upp på övervåningen och riva där. Så det första steget nu, det är att gräva ur det här. Bort med alla stenar framför. Gräva ur det här så vi har någonting att ställa på. Nu är Magnus här och hjälper till nu då. Så nu ska jag få lite hjälp att fixa med vattenröret. Inkommande vatten. Vi har ju fortfarande inte fått vatten, så vi hämtar ju vatten i den här kanalen utanför här. Det är kanske inte helt optimalt, speciellt inte om det slutar regna. Nu rinner det ju lite vatten, så vi klarar oss när vi ska göra lite betong och sådär. Men nej, vi behöver ha vårt eget vatten.
Nu ska vi koppla bort det gamla röret här och sätta dit en plugg så att vi kan använda den där kranen så de kan koppla på vattnet här. För nu är hela systemet uppe i huset och det ser ut så här. Det är liksom avkapat på flera ställen. Så skulle det Sauer då, som de heter, koppla på vattnet nu, då skulle vi få vatten i hela huset. Alltså Magnus är ju röris från början. Så han kör ju lite extra gig som röris här nere också emellanåt. Man hjälper folk som har problem. Ja, och problem har ju folk alltid. Men som sagt, det här får vi vänta tills de kommer och byter den här. För att det kommer att gå sönder där. Det är för dåligt. Det är gamla järnrör. Okay. De har ju rostat ihop. Nej, okay. Men tittar man här så är det... Jag var hos en granne och så tittade hon hade lite problem med sitt vatten. Ja. Och det kom inget vatten. Så såg jag så här röret och det var 1 millimeters genomsläpp till slut. Det var bara rost allting. En slangklämma på vattenverkets sida. Ja. Det känns inte seriöst. Nej. Men det... så att, jag vill inte röra det där. Nej, men det förstår jag. Okej, så det vi har gjort nu. Vi har tagit bort den här plankan som... eller den här regeln som höll upp här, bytt ut den mot en stämp och det är för att vi ska kunna jobba fritt här. För här kommer själva pelaren komma. Så har vi tagit laserpasset och ställt upp ungefär så vi ser var linjen på ytterhörnan kommer vara. Och den kommer hamna där, låt oss säga där ungefär. Så nästa steg nu, det blir att, nu har det flyttat på sig lite, men skitsamma. Nästa steg nu blir att stabilisera upp i botten så vi har någonting att bygga pelaren mot. Vi har tagit oss ner till grundmuren. Så här är en riktig sten som ligger på muren. Och här är riktiga stenar som ligger på muren. Så här kan vi ju liksom gjuta en liten klack och ställa själva pelaren på. Så nu förhoppningsvis, när vi har fått upp den här pelaren, då börjar vi liksom få stabilitet i väggen. Och då kan vi börja så småningom fylla igen här och stänga till här. Och först då kan vi göra badrummet som är på övervåningen. För det vågar vi inte börja riva i förrän vi har stabiliserat upp väggen här. Så att det är lite att det här måste ske för att vi ska kunna fortsätta. Det är en härlig smet att göra det här. Ja, det är det. Där har vi det färdiga resultatet. Så här börjar vi idag. Vi får bara ner ett armeringsjärn för det är en sten under där. Men det där kommer att bli basen för de här blocken då, som vi ska bygga upp pelaren med. Och de kommer vi sedan fylla med betong. När det här är brunnet och klart, då ska jag nog börja pilla lite på den här och se om vi kan ta bort den. Men då ska jag sätta en till stämp bredvid här faktiskt för att få stabilitet extra så att det inte kavar iväg. Ska se om vi kan ta bort den här, för det här är liksom inte ens sten. Jag vet inte vad det här är för någonting. Klockan är lunch. Så nu blir det lunch. Är inte jag välfylld så det räcker? Ja, några stenar till vet du, så försvinner det. Det är inte så att vi borde ta den här i-balken, ta bort den här och sen sätta i-balken på en gång. Ja, och sen stämpa upp i-balken och sen murar vi upp stolpen imorgon hela vägen upp. För då får vi överliggaren liksom på plats. Så tänker jag, dra den hela vägen över dit. Ja. För då är den ju i alltihopa. Ja. För då håller den stolpen den där sen och sitter den fast där. Ja. Ja, så dagens slutar med att jag har gjutit en klack för den här pelaren. Och nu ska jag gå och kolla på en järnbalk som Magnus har. Eventuellt kan man använda den för att lasta av väggen. Och då, om vi får den på plats och får den dessutom att sitta då ovanpå den här pelaren som vi har fixat, så kommer väggen vara stabil så att vi kan börja liksom putsa om den och sen ta oss upp på övervåningen och börja riva där. Under tiden så ska vi riva lite i vardagsrummet och göra klart det så vi kan börja bruka om det, putsa om väggarna där. Jag hann kliva ur duschen, sen gick helt plötsligt elen. Hur går det? Ja, jag vet inte. Alltså det är ström så här i alla fall. Mm-hmm. Hur är dygnet hos Lydia nu då? Kolla. Indien världsklocka. Så vad kollar man där? Kolla vad Lola gör. Den är 2 på natten där. 2 på natten? Ja. Okej. Men Magnus kanske faktiskt har koll på det här. Jag ringer honom. Filma den där Enedis-grejen, den där gula. Ja.
Där är den. Drömmen inte går. Vad står det där då? Säsong hooks. Nej. Tryck på en knapp där och se vad som något annat. Ja, serie, nummerserie, index, mid. Så. Tryck och håll in den. Nu kom du tillbaka. Ja. Vad var det då? Men den har stängt av sig. Vad är det? Säkert stängt av sig. Jaha. Ja. Då var det det. Då körde vi för hårt helt enkelt. Det får ta det lugnare. Ja, vi får göra det. Vi får ta det lugnare. Finns inte tid att ta det lugnt. Så är det. Jag startar upp allt igen då. Men alltså är det skitkallt ute eller? Nej, det skulle ju bli lite varmare nu. Ja. Har du kört vattenkokaren nu? Nej. Nej. Alltså, nej, Men under hela tiden som det har varit kallt ute så har vi inte haft några problem. Jag fattar inte riktigt vad problemet är nu. Nej, men det är därför jag tänker att det kanske är något annat. Ja, men det borde säkringarna lösa. Det här är en överbelastning. Det är ju inte säkringarna som löser det. Det är ju något annat. Challe. Ja. Mitt i allt byggande så har vi också ett företag att sköta om. Och nu ska vi på några mässor i Sverige om några veckor och därför så gör vi smycken som vi ska ta med oss för att visa upp. Och sen har vi såklart en massa beställningar också vi behöver ta hand om. Det är förlovningsringar och vigselringar och en del av dem har en tight deadline så det gäller att jobba på. Det vi ska göra nu, vi ska ta de här betongpelarna, bygga upp en stolpe med alla dem upp här, armera den i och trycka ner betong i. Det är planen. Jag råkade ju mugga till den här igår med betongen. Ja, jag såg det. Vad då menar du gumman? Nej, det är inga sprickor, det är lasern. Visst är det coolt? Det är för att pappa ska sätta den där helt rakt där nu, ser du? Nu vet han exakt vad som är rakt. Bra va? Ja. Det där är rakt. Gumman, den behöver vara kvar på samma ställe hela tiden. Annars så kommer pappa inte bygga rakt. Så det där är en sån här som man inte får nudda. Ja, den här får man inte ens, man får inte råka peta till den ens för då får vi problem. Det här är ju vuxenlego på riktigt liksom. Verkligen. Enda är att de inte har knopparna. Faktiskt. Men det kan vi göra med betong. Vi gör det med betong. Ja, men du, en till plutt här uppe då. Vill vi ha i. Men då har vi grejer så vi kan kapa dem där? Ja, bra. Det har vi. Jag har lånat en rätt stor bultsax. Avsågare? Nej, en bultsax faktiskt. Vi klipper. Det var mycket smidigare än att hålla på. Sant? Men du ser, det här är lite vingligt på den ledden. Och det är ju för att det är någon jox där. Det är någon liten grusgrunka. Ja, så det vill vi snygga till. Men sen lutar det ju lite grann, har du säkert noterat. Så att det diffar några millimeter där nere till dit. Och då är frågan så här, bryr vi oss om det? Nej, alltså huset är inte rakt, älskling. Nu blir du så här guldsmedsmanisk. Ja, jag vet. Jag kände också att jag började spåra där lite. Så är det alltid när vi ska göra saker. Båda blir helt maniska. Kommer jag göra något helt förbjudet. Det här kommer säkert 48 miljoner snickare och allt möjligt blir skitförbannade över. Men jag kommer faktiskt använda kniven. Den är körd sen då. Brist på tumstock så funkar ju mormors måttband, eller hur? Ja, där 1,50. Där ish. Ja, där ish. Det är inte hela världen verkligen. Exakt behöver det inte vara. Så, och så där då. Så, nu så. Perfekt. Var rädd om det där måttbandet nu. Ska vi vara rädda om det? Ja, det är det enda vi har. Ja. Det kommer se ut som 7 svåra år sedan. Mormor får aldrig tillbaka det där, va? Nej. Så. Ja. Vad var det i det här då? Ja, men du får ju ta ur dem där några stycken, älskling. Ja. Det verkar vara jätteknöligt. Och så får jag trä på dem igen.
Okej Eleonora, det första vi behöver göra det är att gå och hämta mera vatten. Eftersom vi fortfarande inte har vatten i huset så hämtar jag fortfarande vatten i kanalen då. Så det, får se hur länge det funkar. Men imorgon ska vi ta och ringa till Sauer, vattenbolaget, och få det här löst. Sådär då. Ja, det tycker jag känns bra. Jag blir åksjuk när jag tittar in i den där. Blir det? Ja. Ja, ska vi tippa ur lite då? Ja. Kom igen pappan. Tänk på den där muskliga kroppen du kommer ha i sommar. Det här kallas för armering. Eller det är för att betongen inte ska spricka, så sätter man de här järnpinnarna i den. Då hjälper de liksom till och, så att betongen inte spricker. Ja, den går ju att få ner typ 10 cm till, men det måste du nu inte. Inte? Nej. Då är den inte längst ner. Nej, men jag tänkte jag vill nog ha ner den. Men ta en stor banka och stå på den då. En banka? Ja. Du har en banka som ligger där. På det blåa där. Ja, där var den. Det var den jag tittade efter. Så. Nu ska vi se. En banka. Det är alltså en hammare eller något. Eller en slägga. Det händer ingenting. Jo då. Vad jag gör? Ja, jag håller på och skottar över så det inte blir så nedrans tungt att bära, Eleonora. Det här blir jättebra. Eller hur? Jag högg ur den översta stenen. Det sitter en stor plattsten här som är instucken i nästa halva muren. Ja. Den ligger ju liksom ska ju ligga i förband. Och du fick ner den här stora klumpen där nu? Ja. Och det skulle vi ju ha filmat, Daniel. Ja, men det är med på håll. Så nu fyller vi upp här. Då, när det här brinner nu till imorgon, då kommer vi att stadgat upp det här. I och med att den här stora förbandstenen ligger där så kommer den hålla uppåt. Det här blir skitbra. Gud vad skönt. Ja, det kommer liksom inte vara några problem att få till att växla av med den här järnbalken heller här nu. Nu blev det 5 mm snett. För att jag var tvungen att gå förbi den här plankan som stämpeln håller uppe väggen med. Jag vill inte flytta den i onödan. Så då får vi spackla 5 mm om vi vill ha det så här laserrakt i det här huset. Men det vill vi inte. Så. Ett annat är laserrakt här så det skulle ju vara töntigt med kanten inne i skåpet. Men exakt. Laserrakt. I skafferiet så är det perfekt. Sådär. Kan vi berätta det för den som vill köpa det här huset sen? Ja precis, behöver ni rikta upp alltså. Gå efter väggen i skafferiet. Nu när jag byggde upp den här så där den tar vägen där uppe, det är ju upp till den här avväxlingen vi har gjort här. Så vi har ju liksom använt en regel här och där blev det 5 mm off. Så den lutar pyttelite, det kan man se här för att det har jag kompenserat genom att göra ett litet glapp där helt enkelt. Men skit i det, det spelar faktiskt inte så stor roll. Det här ska ändå putsas igen så det gör ingenting och stabiliteten kommer finnas där. Sen i nästa steg nu då, det är att sätta en järnbalk här över. Och den kommer att gå hela vägen därifrån, hela vägen över dit. Och sen har vi liksom bärighet i den här väggen igen. Ordentlig bärighet, bättre än på många år, hundratals år kanske till och med. Vad gör du här inne då? Men jag bara pillar lite. Du bara pillar lite? Okay. Jag tänker att vi ska ju, den här väggen kommer ju bli en fondvägg där man kommer se de här stenarna. Så vi ska ju pilla in ny puts här emellan. Men vadå, det där var inte så små stenar? Nej, jag tyckte det blev ganska bra. Jag ville bara se. Nu har jag petat bort lite stenar, men... Ja, för det ser mycket bösigare ut innan man tar bort putsen tycker jag. Exakt. Det skulle vara kul att pensla det där med en stor bred pensel med lite vatten. Ja, så man fick se. För att få lite feeling för det. Ja, ungefär. Faktiskt. Men det är ju ett valv där också. Det är ju jättehärligt. Ja, typ PTSD på valv. Liksom. Ja, eller hur? Men du då, Eleonora, vad gör du för någonting då? Du busar, okej. Ja, det är bra. Allt i sin ordning. Tycker du att det blir snyggt? Ja, det här tror jag blir jättefint. Jag är glad att du bara gör det här snyggt på en vägg och inte alla. Ska jag prova med kompressor? Vill du se hur det blir? Alltså vet du vad jag funderade på?
Jag älskar den! Gör du det? Det var ju ett helvete att göra det här för hand. Ja, men jag sa ju, visst är den härlig? Ja. Förstår att det går lätt att riva då? Ja. Kan vi köpa ett till hus tycker jag. Det kommer bli jättefint. Och eftersom att man inte kommer möblera mot den här väggen så kommer man se valvet. Ja. Jag vill ju sätta en kamin på den här väggen. Alltså det är så jävla äckligt, jag är snorig. Ja. Det liksom rinner snor här inne. Mysigt. Skitäckligt. Ja, det var äckligt. Ja. Nu har jag grävt ner, inte till frostfritt djup som ni ser, utan bara en liten bit för att få en plan yta att bygga på. Det är ju packat med sten och massa lera och skit där nere. Så det är, och torrt var det. Hela vägen ner, riktigt torrt. Så det vi kommer göra nu, bygga upp en pelare hela vägen upp dit. Och sen bygga igen hela den här muren. Men det blir ett senare projekt. Bara vi får dit den här pelaren så liksom inte den stenen och den stenen får först rasa ner, så är vi ju på banan på något sätt. Men det blir ett lite senare projekt. Nu är det dags att låta det här brinna och sen gå hem. Du vet hur jag har känt mig de senaste veckorna. Jag var längtat efter en dusch nu. Mhm. Nej, men jag har nog en faktiskt present, gjort halva tack. väggen ser jag nu. Har du gjort halva väggen? Ja. Mm. Är du nöjd? Ja, det är väl lite små grejer, lite fin lir som kanske behöver gås över. Ja. Man ser ju vad du inte har gjort i alla fall. Ja, verkligen. Nej, det här kommer bli skitsnyggt. Men Du Lola, din halsduk blir jätteskitig. ja, Vill du inte ha den på håll i golvet, den är nu du snälla älskling. Så nästa steg, det är att vi blåser ur väggen med tryckluft. Och då ser vi vad vi har missat. Och sen gör vi överdelen på väggen. Men också alla andra väggar runt om. För att även om de ska vara slätputsade så ska de ju fortfarande putsas mellan stenarna så att väggen håller ihop. Så det är liksom nästa steg nu. Men nu går vi hem och käkar middag. Men jag gör gärna det där, för det vore roligt att ha gjort hela. Ja, men då får du göra hela. Absolut. Så får du göra resten. Ja. Ja, nu är vi hos mäklare Isabelle igen för att få lite hjälp med vattnet som inte har kopplats in igen. Eller inte igen. Henry är tyst. Henry är med. Han är missnöjd med att åka bil. Bonjour, bon année! Ja. Oui. Hi Isabelle, how are you? I'm fine. And we are all fine. Isabelle och hennes syster Annelise är våra mäklare. Det var de vi köpte huset av. Och de är jätteservice-minded. De hjälper oss med massor. Framförallt så hjälper de oss med elen. Men nu ska de också hjälpa oss att få igång vattnet i huset. Bon année! Bon année. I got this email with 6 different documents. But I don't know which one. It's facture examples and stuff like No, that. the first one is it's a formula to have an abonnement to be implemented. The second one is to pay the every month or every year. Sorry. Okay. This email says that your abonnement it's okay, and you will receive an invoice. Yes. And okay, pour finaliser. Then they say you must sign the document via DocuSign. Okay. You did it. Yes. And then send back to the mail address on the document. Do you did that? No. No. Okay. Okay. Dans le cadre de notre démarche formation et qualité, nous vous informons que cette conversation sera enregistrée. Pour connaître vos droits informatiques et libertés, consultez la rubrique Données personnelles sur notre site sorclient.fr. I tried to call them this afternoon. Thank you. If they don't answer, it's because it's closed on Tuesday It's and really Wednesday. closed. Okay. Closed. And I will check with them on Thursday. Okay, thank you so much, Isabelle. It's Thank you. better because we don't wait for no answer all the afternoon. Tack för att ni har tittat på det här avsnittet. Gilla, prenumerera och dela det vidare. Men framförallt kommentera gärna var ni sitter någonstans och tittar. Vi är supernyfikna på var ni är någonstans. Skriv gärna land och stad så vi har lite koll, det är kul.
Ja, men sen var det där med huset. Stolpen, den är på plats. Skönt. Balken måste gjutas. Innan balken är gjuten så vill vi inte jättegärna fortsätta uppåt i huset med risk för att liksom destabilisera väggen mer. Så vi måste ha det klart neråt innan vi fortsätter. Och det här gör ju att allting går lite småsegt. Och det är inte så bra, för att den 1 april har vi tänkt att flytta in i huset. Om det nu så innebär att vi kampar på golvet i köket eller vad vi gör, det får vi se. Men vi behöver all pepp vi kan få, för vi kommer verkligen behöva sprutta på ordentligt nu för att få så mycket som möjligt klart. Ja, spännande är det. Vi ses igen om en vecka. Hej!